Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Karlstad innebandy arena här och en match på gång här, eller flera, eller en match eller en här match, men vi tänkte vi skulle känna lite grann pulsen på alltihopa. Vad känner du så här, Alex, en månad ungefär innan seriepremiär? Nej, men jag tycker det känns ju att antligen att de är igång och att vi kanske får med om att få titta på innebandy, det känns ju jättebra och intressant, lite roligt med Karlstad också, lite nyförvärv, och ska bli kul att se vad de kan göra, ja, vad de kan åstadkomma i år. Det ska bli intressant att se. Ja, första gästen här då, Mattias Engberg som sportchef Karlstad innebandy damer då. Vad känner du sen när det börjar dra ihop sig? Nej, men det är ju precis som Alex säger att ska det bli jättekul nu att äntligen, dels att vi nu har gjort några träningsmatcher, vi har 3 träningsmatcher kvar framför oss. De har fått en del svar, de mixar ju ganska rejält just nu i kedjorna, så att för att hitta lite positioner. Vi har ju en del nyförvärv som vi är rätt spända på att se hur det kan utvecklas. Ganska unga en del och 2 som då är etablerade sedan tidigare. Så att mixen känns ganska bra. Sen har resultaten inte riktigt blivit som vi kanske hade hoppats, i alla fall i första matchen då, mot Hammarby. Men Mora gjorde vi i alla fall 2 bra perioder där uppe och sista här hemma var väl helt okej framförallt. Så att, men det är ju träningsmatcher, man får... Det ska vara lite upp och ner. Du kom in i detta lite grann under vintern här när du är en tidigare sportchef som slutade här då, och nu fick du vara med och bygga ditt första lag här. Vad känner du när du ser på laget? Nej, men jag tycker det ser intressant ut. Vi fick ju ett intressant comeback då i form av Emma Dahlström som kom redan i fjol. Bollskicklig, stabil, fyller ju upp efter Adina då, som vi tappat till Mora, tyvärr. Sen så kunde vi ju värva både Mikaela Målström och Tilda Jansson då, som fyller upp för... Målström såg pigg ut. Ja, och hennes handledare går ju inte av för hacker. Så att, ja, sen tycker jag en sak som är väldigt viktig med de värvningarna. Dels skulle jag ju säga att det som är viktigt med Emma tillbaka, det är att ni får en ledare på plan. Och värvningen med Tilda och med Matilda, det är att ni får en rightare i varje formation. Ja. Så man är, och även i powerplay, man får lite mer alternativ. Mm. Mer möjligheter att skapa chanser från båda håll. Det stämmer. Och sen så tycker jag det är väldigt intressant. Men den stora frågan, har ni värvat färdigt eller något mer på väg in? Eller vad tror ni? Som det är just nu så har vi ingen mer på väg in. Vi ligger på 20 utspelare och 3 målvakter. Men visst, man vet ju inte. Det kan komma skador. Då får man börja titta. Så att, och sen om det blir utifrån eller om man får titta underifrån, det återstår att se. Vi har ju några som knackar på lite grann som var med och tränade i fjol. Som i alla fall kan vara med och träna dem. För det är så vi vill jobba och lyfta underifrån. Mm. Och jag tänker här nu, det är en månad, eller det är ju det här slutklämmen här då. Ni har ju varit runt 8:e plats och dansade er eventuellt slutspel här något år. Och vad ska ni sätta för mål? Nu vet jag att Janne tycker inte om att sätta upp massa mål, men det är klart att vi siktar på att ta oss till slutspel. Det gör vi ju definitivt. Sen kommer det här i våras, ja, så var ni där också. Ja. Sen är det ju som så, det ska vi ju inte glömma, att Janne håller på att introducera ett nytt spelsystem. Det tar sin lilla tid. Det kommer att vara upp och ner i början på säsongen. Men för att till slut... Förhoppningsvis då ska det sätta sig, för det är mer fart nu är det. Och vi ser att det är mer fart på träningarna. Men sista veckorna här då, vad kommer ni att skruva på? Ja, det är framförallt att börja hitta formationerna, definitivt. Och det är ju liksom nytt, det är ju egentligen bara första kedjan, men den kedjan med Louise och Frida som är intakt sedan i fjol. Mm. Sen är det ju nytt folk lite överallt. Mm. Så att vi får se hur Janne och Jocke kommer att formeras. Sen kan man ju också tycka att det är bättre att man dansar runt slutspelsträcken istället för som det var några år i sträck också, nedflyttningsstrecket. Ja, definitivt. Definitivt. Det vill vi absolut inte hamna. Okej, okay, vi önskar dig lycka till här då. Så ska vi få in en ny kille istället för dig. Tack ja, så mycket, Mattias. Tackar. Kommer strax här.
Varsågod där, Micke. Drar du den? Jajamän. Ja, Micke Bergqvist, sport- eller klubbchef, ja, klubbchef här, Karlstad innebandy. Ja, det, det var ju ett snöpligt slut på förra året. Vad säger du om vår sommar här för klubben? Ja, men det har ju varit, precis som för all övriga föreningar, det har ju varit kämpigt såklart med dels med ekonomin, men dels även med att vi vet ju inte riktigt vilka förhållningsregler vi har att rätta oss efter med publik eller med när ska serien börja och så här. Men nu har vi i alla fall äntligen fått besked om att serierna kommer att dra igång som för våran del, precis som det utsatt tid. Då. Så det var ju skönt. Då har vi ju check på den åtminstone. Sen ekonomin och det kommer ju släpa ett tag naturligtvis. Det kommer ta tid innan vi kommer ikapp, men det viktiga för våran del är ju att det rullar igång och blir hyfsat normalt i alla fall. Vi pratar om 500 här nu då på läktarna och sådana här. Jag skulle ju vara bingo för Karlstad innebandy. Ja, 500, det klarar vi oss ganska bra med här inne faktiskt. Så att det vore perfekt om det blev så. Mm. Styrkan på laget här då, vad säger du där då? Ja, det är klart att vi var ju vi hade ju väldigt, väldigt bra första femma förra året med bröderna Kolling och Westlund där. Och nu försvinner Anton och det kommer betyda mycket för det här laget, såklart. Vi har inte lyckats ersätta han på nej, det tror jag inget lag kan göra i Allsvenskan. Nej, det är inte lättast att göra. Nej, han är exceptionellt bra. Så att det kommer ju märkas, såklart. Sen är vi lite tunna om man tänker på muskler och kilon också. Vi tappar dels Anton, men vi tappar även Simon Sjögren och Oskar Thorén till Skoghall. Och det är också stora grabbar. Mm. Påläggskärva lite grann. Ja, men Simon har varit här länge så att det är klart att han kanske hade nått ungefär sin maxnivå, men det är ändå en ordinarie spelare som vi tappar. Och likaså Oskar var ju också ordinarie, så det är tunga tapp, men vi har fått in lite yngre killar med som har framtiden för sig och som vi tror väldigt mycket på, men det är, om vi pratar kilon och rutin, så har vi ju tappat. In och ut i laget, vad säger du där, Alex? Nej, det är klart att man är, som Mikael själv säger också, man ersätter inte en Anton Westlund hur som helst, utan sen är det fortfarande, tycker jag, ganska kul att de här unga killarna som kommer in, de får en tid på sig att bygga upp det här nya laget. Det är en nysatsning kan man säga för Karlstad det här, så att jag ser ganska positivt på att man får inte kräva för mycket på en gång. De myggdes inte på en dag, utan de måste få bygga ett nytt lag. Unga killar som är runt 20, 21, 22. De har 10 år på sig, så att jag ser lite ganska tillförsiktigt. Det som jag känner rent spontant är att de känns väldigt bra bakåt. Lite tunnare framåt med tanke på det Mikael just har sagt. De tappar enormt mycket tyngd och kraft och rutin med Anton Westlund, Simon Sjögren och Oskar Thorén. Men jag tror det kan bli en rolig säsong. Vad säger innebandyn totalt här då? Jag tänker på de andra lagarna i serien. De har ju också drabbats av det här, kanske varit lite svårare. För det har ju inte varit det den silly season. Inte någon sport egentligen som det brukar vara. Nej, det har ju märkts. Som du säger, i fotbollssvenskan har vi värvat på ganska bra. Men i alla övriga sporter tycker jag det märks att folk... Stora hockeylag fått släppa publikfavoriter. Alltså, det är inte något kvar då. Nej, så det märks. Och det är ju lika i Allsvenskan södra här. Det har inte varit någon jätteruljans på silly season där. Så att, men visst, Varberg ser ju bra ut och Lindås var bra förra året och likaså Örebro. Så, ja, det kommer bli tufft, men vi ska ju, alltså, målsättningen var bland de fyra och få spela ett playoff då. Ja, det blir tufft. Det gör det. Absolut. Klubben då? Med klubben går det ändå, trots allt smart som har klubben hyfsat bra i alla fall. Ja, men det tycker jag. Jag tycker vi är klara. Det är lite leende på lapparna här inne och många som är sugna på att det ska dra igång. Ja, men det är fruktansvärt många som är sugna på att det ska dra igång. Så det är ju gott. Så är det ju jättepositivt naturligtvis. Och, ja, men jag tycker vi har klarat ganska bra. Jag tror sådana här krissituationer eller vad man ska kalla det, så går ju folk ihop lite grann. Vi hade golftävlingen på Bringfjorden där till exempel. Ja, jättelyckade. Vi hade, som ställde upp och det är sådana som känner för klubben. Ja, precis. Vi körde en paddel upp och Dömle och vi har gjort lite sådana här grejer, lite insamlingar och så som många föreningar också har gjort. Då. Så att, jag tror folk går ihop och ja, men vi ska greja det här tillsammans. Sen
Men som det sagt, finns var... många hardcore-fans här i, som sitter där varje match. Ja, det gör det ju. Skulle vara lite fler bara. Ja. Jag tror man får helt enkelt, det är en speciell situation i världen nu. Jag tror man får glömma bort det med ekonomin och allting och försöka titta på det sportsliga och försöka överleva. Och det handlar inte bara om Karlstad, utan det handlar om egentligen varenda idrottsförening runt hela Sverige, så att, eller hela världen kan man säga. Så att jag tror vi ska försöka glömma bort den där coronan och se positivt framåt istället. Mm. Jo, men jag är ju fruktansvärt trött på att prata om corona. Ja. Så är det ju, och det är ju ni också. Så är det ju. Så vi försöker stöka undan. Vi kör vidare. Ja, vi kör på helt enkelt. Helt rätt, helt rätt. Det är en bra vinter där då. Ja, jag hoppas det. Det blir en bra match här ikväll tror jag. Det är ett bra lag som kommer. Vad säger du här? Det är ju riktigt utmanande nu. Ja, men de Strängnäs har ju kört på under många år och varit bra. Och nu har de ju... verkar riktigt bra här på försäsongen. De slagit Örebro och hade hugg på Sirius här förra helgen. Så att det blir nog riktigt tufft för oss. Så det ska bli kul. Det här är ett lag alltså som har kvalat till SSL några gånger här på sista åren. Jajamän, jag vill ju minnas också att de var i södra serien här. Var det 2 eller 3 år sedan? Ja, 2 år sedan var det. Ja, då slog de ju Karlstad här faktiskt med uddamålet. Så att idag är det en riktig värdemätare. Det ska bli kul att se då. Mm, roligt. Största matchen hittills här i hallen kanske för vintern. Ja, för men absolut. Absolut, ja. Stort lycka till Micke. Ja, men tack så mycket. Tack. Ja, vi laddar vidare här och nästa gäst är på väg in här också. Då ska vi prata med sportchefen Herrar här. Och det är Dan Lundqvist här som har varit med och byggt det här laget. Och, varsågod där, du får ta en mikrofon där. Det får du göra. Och så där. Varsågod här, så tar vi där. Ja, men, ja, lite så kan vi väl göra. Är det bra så? Det blir bra det. Ja, vad tänker du här när ni är en månad före serien? Ja, nej, men det blir ju superspännande här nu att dra igång serien igen efter fjolårets mindre roliga avslutning så att säga, med att vi fick inte kval av allt det där, men det är historia. Ser fram emot den här säsongen. Jag tycker vi har ett starkt lag. Lite, ja, har du tänkt att ha byggt det? Ja, men vi har ju tappat några spelare och vi har fått in lite nya spelare. Tycker vi har ett starkt lag. Sen är vi lite tunna i volym. Så att vi är lite känsliga för skador och eventuella sjukdomar och sådär. Men å andra sidan har vi ett jättebra Division 1-lag här med unga duktiga spelare i också. Som vi kan fylla på då. Då blir det på bekostnad av deras framfart så att säga. Men det har varit en tuff försäsong. Så är det ju med situationen som den har varit i hela världen. Inte bara i Karlstad här och för oss. Många spelare som... inte jättevilliga röra på sig i den här situationen och sådär. Så vi resonerar här jämt nyss här och backsidan ser ju extremt bra ut, lite bra bredd och sådär, men kanske forwardsidan som det är svartat lite. Ja, personligen tycker jag det är ju där lite tunnare med alltså med muskler och kraft med tanke på att tappa dem och fått in, men det blir ju ett helt annat nytt spel. Sen säger ju Daniel det han säger alldeles riktigt, en mindre volym i truppen, men får man då behålla alla skadefria så kan det faktiskt vara en positiv mer än att det är negativ. För ja, då får man en god sammanhållning, man får ett mer samspelt lag. Man kanske inte behöver rulla runt lika mycket på olika formationer. Utan man får de här 3 formationerna som kan spela in sig ordentligt. Men visst, skador och sjukdomar får man räkna med att det blir på en säsong. Men man får hoppas att de håller sig friska och krya så mycket de bara kan. För då tror jag det kan bli positivt istället att de är en mindre grupp. Det är ju en del rookies kan man säga, eller i princip en del unga spelare. Är det några direkt som du väntar ska få sitt genombrott? Va? Ja, alltså, Johan Palmqvist är ju otroligt spännande här. Sen har han kanske redan fått sitt genombrott här i Värmland i alla fall. Gjorde en jättestark säsong i fjol i Skogal. Och Ville Ronnegård också jättespännande spelare. Han har målet mot Hagfors också så han får lite självförtroende kanske. Ja, han har gjort en 7-kassare på 2 matcher och har ju visat att han verkligen är här för att tävla om platserna och en sniper och väldigt bra fart i bena som Bugge säger här att lite mindre muskler på truppen framåt, men desto mer fart vill jag ju påstå, så att det ser väldigt spännande ut. Mm, och så den här testen som ni får nu, ett lag som är någonstans där ni är ungefär? Strängnäs? Ja. Ja, det här blir en jättetuff match. Strängnäs är ju topplag i norra och alltid med där uppe och
på försäsongen här. Det säger kanske inte allt, men de har gjort en stark försäsong. Förlorade med uddamålet, tror jag, mot Sirius här. Och, så att det här blir... Storebro, de har... Ja, men alltså Strängnäs är ett jättebra lag och kommer att tillhöra toppen i den norra allsvenskan. Så att det här blir... Det blir ett bra test, se vart vi står just nu. Mm. Vi ska ju få in tränaren här sen också, men hur tror du matchen kommer att se ut här? Nej, men jag tror att det kommer att vara bra fart. Jag hoppas det i alla fall. Det är ju det vi söker här nu med de spelarna som vi har tillgång till. Och bra rörelse, våga utmana. Strängnäs är ett bra lag, som sagt. Jag tror självklart att vi vinner, men det kommer att vara tajt. Yes. 7-6. Ja, jag är också inne på att det blir tajt. Jag tror inte det blir så många mål. Jag sätter ett stopp på 4-4, ja. Okej, tack så mycket. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Ja, vi ska få in en tränare här också. Tack så mycket, Dan. Ja, det är lite intressant här att höra. Även när vi börjar prata om att backarna ser bra ut, man kanske inte forwards här. Men det med bra backar kan ju hjälpa forwards. Jo, absolut. Man måste ju ändå bygga bakifrån. Ja, och sen ska man inte säga att de är dåliga forwards, utan det är ett annorlunda sorts spel de kommer få spela med de forwards de har i år jämfört med de har haft tidigare. Så att det är inga dåliga forwards, men de har ju tappat lite kraft och rutin. De är inte riktigt klara. Nej, så enkelt är det, och de måste få en tid på sig. Ja, får vi Thomas Kolling här också. Tjänade Thomas, legendarisk inom innebandy. Kom in lite så de kan se det här sen. Yeah. Det här är ju den första riktiga testen för er, kan man säga. För säsongen här då. Ja, med det här motståndet. Ja, absolut. Strängnäs är ett jättebra lag, men man ska inte ta någonting ifrån Nilsby och Hagfors också, utan alla spelar efter sina förutsättningar, och Strängnäs är ju, om man ser till serietillhörigheten då, ett snäpp upp, så är det ju. Men ja, det ska bli intressant att se vart vi står just nu. Sen är det ett tag kvar att jobba med det, såklart. Du jobbar med många lag här. Om du jämför det här laget med tidigare lag? Ja, som du jobbar med här i Karlstad? Ja, jag jobbar det. Väldigt många lag. Det är svårt att jämföra. Men det jag känner, det är väl att vi har haft viss rulljans på slutet som vi inte har haft förr om åren. Man kanske har haft samma trupp i 6, 8, 9 år. Medan nu byter det lite oftare, tyvärr. Samtidigt så är det roligt, för det kommer upp mycket yngre, men det man vill då är att de kanske har lite tålamod och orkar hänga i lite, samtidigt som vi ledare också har ett ansvar att ge dem chansen så att de känner att det är värt att hänga i också. Det är det du har varit inne på, det här med yngre spelare, att får de att gå det här steget så att laget blir bredare. Ja, men det är ju precis som Thomas säger. Det är klart att de kan ju inte gå in i första femman direkt. De måste liksom ha lite tålamod och kriga. Och det som är positivt, tycker jag, nu med Karlstad är att det är väldigt mycket, om man säger, värmlänningar i laget. Och det är ju också då en större chans att man slipper rulljansen. För det är hur man än gör. När man värvar folk utifrån så finns det alltid en chans att de längtar hem efter något år. Och då vill de ju röra på sig. Så de sista värmen de gör här nu med Palmqvist, en Kristinehamnskille, Wille Ronnegård, en Skoghallskille, de är ju liksom ändå på hemmaplan. Så att jag tror att det är den här truppen de har nu, får de bara behålla den hela tiden och kanske fylla på med någon nerifrån eller någon ytterligare här runt omkring Värmland, så kan det bli riktigt bra inom ett par år. Det tror jag. Du var inne lite grann på att ni har en väldigt bra backsida, lite bredare. Forwardsidan är ju kanske inte, där har vi toppen i lag, kanske man inte lika brett på forwardsidan. Nej, så är det ju. Men samtidigt så de nya killarna som kommer in nu, det är ju grabbar som har levererat i division 1. Sen handlar det mest om att man ska orka stå emot, för det är lite tyngre i allsvenskan. Och sen ytterligare ett steg tyngre. Förklara detta med att det är lite tyngre, så det är trafiken är tyngre. Ja, man kan helt enkelt förklara med att domarna tillåter lite mer. Det blir lite mer fysiskt. Det blir mindre slag och mer kroppskontakt ju högre upp man kommer. I och med att spelet är så välutvecklat, så man har inte råd att ta en utvisning för ett slag eller någonting sånt där, utan då blir det per automatik mer kropp mot kropp och därav fysiskt. Mm. Spelsystem, kommer ni göra några ändringar från tidigare år så där att det kommer att synas, eller nu när ni har börjat jobba laget inne här? Ja, det vi vill och har sagt då, och vi hoppas i de bästa av världar, är att vi vill vara mer offensiva även i försvarsspelet. Vi tycker att vi kan inte lägga ner den tiden man springer 3-4 månader ut och aktiverar sig, och sen går man in och då ska man stå uppställt som ett handbollsförsvar, och vi vill vara mer aktiva så att vi får löpa mer helt enkelt än vad vi har gjort. Det har vi sett i matcherna vi såg den helgen här.
olika typer av spel. Ja, men det är det jag eftersträvade också länge, att inte mer låga anammare, som man säger Thomas, de tränar springer milvis under sommaren för att sedan ställa upp och titta på. Och det, nej, jag tycker man måste våga gå lite mer Hawaii-spel får man tillåta, för jag tror det är också roligare för publiken, mycket roligare att komma hit och titta på innebandy, mycket mål, det händer mycket när man står och tittar på varann. Sen kan man tillägga också att jag tycker att en stor skillnad med division 1 för de här killarna som kommer, det är ju farten i spelet. Allting går ju så mycket fortare i Allsvenskan. Man tror ju att det är bara en division. Men när man ser spelet på plan så skulle man kunna tro att det skiljer både två och tre divisioner. Lika stort hackare mellan Allsvenskan upp till SSL. Så att det är enorma omställningar för dem. Så det tar lite tid att komma in i detta. Så att jag tycker det här ska bli intressant att se den här dagens match mot Strängnäs som är storvuxna och starka. Mm. Vad långt har du kommit med laget, eller ni kommer med laget? Ja, jag tycker vi har kommit en bit, men samtidigt så det är ju en månad kvar så att säga, och matchen har ju precis kommit igång här. Jag brukar känna så här, att om gruppen är bra och tajt, det visar närvaron på, om vi är så ute och springer eller om vi är här inne och vi har i stort sett noll i frånvaro. Och då tycker jag att det är ett tecken på att killarna har roligt, killarna har ett driv att komma någonstans. Och sen är det upp till oss då, Matte som är huvudansvarig och Nigel som är matchcoach. Och jag ska vara med lite mer i bakgrunden då, så att säga, under matcherna och pusha dem och kanske våga det. Som att det är inte hela världen när man slår ett felpass, utan gå in igen och gör samma sak. Gör man två då, okej. Tre. Då kanske man får ta det därifrån, men om man aldrig vågar någonting utan att man känner sig bakbunden, då kommer vi ingenstans heller. Laget ikväll då, gör ni hur kommer det se ut ungefär? Det var ungefär som att gå ut under helgen här. Ja, det kommer det göra, och det är lite det vi har sagt också. Vi vill försöka skapa lite trygghet här nu då i början och inte kasta runt hela tiden, utan vi kommer ha samma uppställning som vi hade mot Hagfors senast, med det undantaget att Tor, Bornedal, Samils och Marcus Pontusson byter plats. Så Pontusson går ner till andra med Jesper Johansson, och Tor går in och spelar med Ulin som han gjorde förra säsongen i första. Mm. Det är era två pointbackar där. Samil där och även Jesper Johansson som ni kommer att ha på pointen i powerplay. Bakas på backen. Ja, det kan man säga. Vi provar ju att ha Tor där nu då, att jag börjar med i PP, så får vi se vart tar vägen. Och sen vill vi ju inte ha statiska backar när vi spelar 5-5 givetvis, utan vi vill att de också ska vara ett anfallsvapen. Då blir det svårare för motståndarna att räkna in dem. Karlstad har ju ett väldigt bra första powerplay, oavsett vilka man stoppar in här. Ja, Karlstad har ju alltid haft ett bra powerplay, men de gör oftast väldigt mycket mål. Och det är det som är bra också, att man gör det, för att då blir ju lagarna man möter väldigt rädda för att dra på sig onödiga utvisningar, vilket i sin tur kan innebära att Karlstad får lite mer tid. Så att de har alltid haft ett bra powerplay, bra avslutare från båda kanterna. Så att, och tunga att möta, bollskickliga. Bollen går fort i ett powerplay, och det tror jag är nyckeln, att de har så mycket bollskickliga spelare inne. Mm. Hur tror du matchen kommer att se ut här ikväll då? Jag hoppas att vi är bollförande, för det vill vi vara och försöka vara och ta initiativ. Men det är med inte bollförande att vi ska slå 25 pass till backarna på egen planhalva, utan att vi är bollförande lika väl på offensiv planhalva som defensiv. Mm. De har ju börjat försäsongen. Försäsongen är en sak, det kan vi komma ihåg. Vi spelar här mot Hagfors i helgen, och det var med jättetunga ben, och man är ju i olika processer där, men de har börjat väldigt bra i årstängningen, så är ju, som vi sa förut, ett lag som kan vara part upp och kvala för SSL. Det här är en test för er. Ja, absolut en test. Strängnäs, en tidig test. Absolut. Strängnäs har ju hittills gjort jättebra resultat. De förlorade muddamål mot Sirius här. Sirius avgjorde med 12 sekunder kvar, och de slog Örebro med 7-1 som en seriekollega till oss. Så idag blir det ett riktigt test, och samtidigt intressant att se om vi pallar och står pall för det här och visa att vi tar kliv. Det var som du sa, tunga ben mot Hagfors, och får hoppas att det har släppt lite nu då. Det här med att ni ska ha lite mer offensiva backar som ska stöta lite hårdare och vara lite mer aktiva. Är det något mer du vill se ikväll? Nej, det är nog det. Och att vi vågar, framförallt. Vi måste våga spela vårt spel och inte bli stående och titta på hur de spelar sitt spel. Utan vi måste våga ta tag i taktpinnen och bli offensivare i alla detaljer. Även defensivt som offensivt, så att säga. Är det den 25:e säsongen, eller den 30:e, eller den 40:e, vad det är? Ja, innebandyn. Ingen aning. Lycka till ändå. Karlstad IBF. Lycka till ändå. Tack. Tackar.
Säg till där borta. Domera. Ja, vi ska vi har snart, vi det hade ju Thomas Kolling mångårig tränare och fortfarande tränare i Karlstad innebandy. Nu ska vi få lite besök här och vi gör så här att vi ger Jonas den och så ställer vi Roger, Roger. Där kan vi ställa honom, ja. Ja, det är domare här i kvällens match. Och jag vet ju, ni har ju någon domarekonvent eller någon kurs här under helgen. Hur ser läget ut med domare i svensk innebandy? Den här helgen, ja, Värmland då har ju sina förbundskurser där, så att alla Värmlandsdomare är ju uppbokade hela helgen, i alla fall 9 till cirkus 16. Så att det blir lite olyckligt så här när det är kupper och det är träningsmatcher till höger och vänster. Men som sagt, vi får väl trolla så att det går väl en del skjutna matcher på eftermiddagen när vi har gått vår kurs, så kan vi ju domma. Men det är ju också en sån tid nu, vi är ju så pass nära säsongstart så att det är mycket träningsmatcher nu, det är inte så konstigt, så de måste ju spela dem nu. Ja, men precis. Vi måste ju försöka vara behjälpliga, samtidigt måste ju vi ha våran utbildning för att vi ska veta hur riktlinjerna är och hur domarkåren ska stå enad och så. Roger? Ja, jag kör ju förbunds, jag dömer ju dam-SSL annars och går ju förbunds, och vi brukar ju vara i Uppsala, nu i år blir det ju digitalt, ja. 140 förbundsdomar ungefär. Sen delas det upp i grupper och så här, men du frågar hur det ser ut med domare. Ja, det är ju, på svenskan har det ju skett en ganska rejäl föryngring de sista 2-3 åren. Värmland, jag kommer ju från Västmanland, eller kommer ju från Arvika, men dömde ju Västmanland när jag började döma. Och Värmland har ju, ser ju, är ju jäkligt starka på distriktet jämfört med andra distrikt. Och gör Johan Karlsson och många som gör ett jäkligt bra jobb på domarsidan. Och sen, som i de flesta distrikterna, så är det en tendens att det blir ju ofta ett glapp emellan här två domare och neråt och få en överbryggning. Men på unga sidan så ser det ju jäkligt bra ut i Värmland. Mm. Många som börjar och döma och fortsätter i, ja. Du har gjort med tågaren också då, och spelet förändras ju i alla sporter. Det gör det ju även innebandy. Vad är de största utmaningarna för er då som domare? Ja, men det är ju, ja, det är ju att hänga med, vad tänkte säga, att hänga med utvecklingen. Aha. Alltså som vi nu på förbundsnivån som har snackat sista åren, fasthållningar fanns inte för 4-5 år sedan. Nu börjar de på att bli jäkligt duktiga på det. Det börjar sätta det i system lite grann. Ja, men liksom att utnyttja den i klubbförande hand. Alltså, det gäller för oss att vara med, inte stå handfallen när det dyker upp liksom, utan diskutera ju hela tiden. Och sen är det ju, ja, men bli träna bättre, ha bättre fysik, hänga med. Och där har vi ju uppe på svenskan fått på pälsen liksom och fått till oss att vi måste höja en aning. Ja, det måste vara, hänga med lagarna liksom. Det är väl lite det jag faktiskt har tyckt att jag har saknats lite grann i värmländsk innebandy på division 1, division 2, division, eller division 2, division 3 klass. Det är att det är för mycket domare som inte hinner med löpmässigt sett och hinner inte med situationerna. Och då är du inte mentalt stark nog, då blir det att du oftast gör lite felbeslut. Jag tycker att det har varit lite för lite krav på att domarna ändå ska vara lite mer tränade än vad de har varit. Men precis, som vi går till Värmland, vi kommer också ha en digital utbildning här, så att vi sitter med vår domarkollega Roger. Jag dömer ju bara träningsmatcher nu för att träna oss. Så att vi kör också digitalt. Men apropå det här med löptas, så kraven har ju skärpts. Mm. Så att vi är säkert inte på tredje året där det är ganska höga krav för att kunna döma högst i Värmland på förbundsserien. Och klarar man inte de här löptesterna, då får man ju träna på att springa så att du blir godkänd liksom. Så är det, och det man också kan ta med tycker jag, du sa att det är mycket domare, ser bra ut i Värmland, och det tror jag har mycket med att alla föreningar är föreningsdomarna. Och det är oftast ganska unga killar och tjejer som börjar tidigt att döma, som då också har spelat lite grann själva och är inte förstörda med sig kroppsligt. Nej. Utan de är tränade från första början, och det tror jag Värmland har en jättefördel av. Ja. Supermatch på gång här nu då, för att vara här så här tidigt då. Det är två lag här som ska vara topp och kanske vara med och slåss om SSL-platser. Vad säger ni till varandra innan matchen här när ni laddar? Ja, alltså, de här matcherna är ju viktiga för oss liksom. Det är ju försäsong, man springer inte runt hemma och blåser pipan och höjer utvisningsarmen under sommaren, utan man tränar ju löpning och dyrligt. Men det är ju liksom att vara på tå från början, snacka med spelare, kom in, de märker att vi är på plats, vi ser inslagna åt rätt håll.
Och så de svårigheter som dyker upp under matchen, försök att tackla dem på rätt sätt helt enkelt. Men det är inte lite grann så att det är väl försäsong för er också? Jo, men det är ju ja, det. Vi tränar ju också givetvis. Ja. Sen gäller det för oss. Vi förstår att lagen kanske har en del nya spelsätt. De ska testa spelare och de som ska testas för att gå in i ett lag, de kommer ju gå i alla fall all in för att visa tränarna att de ska vara med och spela. Så att vi anpassar ju våran nivå hur vi dömer och mycket hjälp. Vi har ju headset som tur är och vi pratar mycket med varandra. Sen är det upp till, beroende på vilket domarpar man har, men jag tycker Roger och jag när vi kör att det funkar. Jo, men vi har en sak som man kan lita på, för det gäller ju att lita på kollegan också. Så är det, men jag tycker det viktigaste av allt är att ni också måste få den tiden att bygga upp. Ni har inte dömt så många matcher, så ni måste också komma in i matchtempo. Det är ju likadant för er som det är för en spelare. Så att man får förstå att ni blåser lite konstigt kanske i början på säsongen, men det är ju inte i början när jag ska vara rätt, utan det är ju när serien drar igång, tycker jag, att man är med och vaken då. Precis, ja. Och sen är det ju en sån här match där du frågar liksom hur förbereder sig. Men vad är det i tid? Värma upp, vara fysiskt och mentalt på plats liksom, när matchen börjar. Då kan man inte skylla på det. Nej, helt Jonas Snäll, Roger Nilsson, stort tack för att ni tog er tid. Tusen tack. Timmen kvar är ungefär innan. Man kan alltså gå in och köpa den här matchen. Ja. Vi kommer in i sändning 7:30. Vad säger du här i Sverige inför den här matchen? Jag säger så. De som är innebandyintresserade tycker jag definitivt ska in och köpa matchen. För det kommer bli en väldigt intressant match. Och det kan vara en fingervisning lite grann. Visst, man tycker att det är tidigt på säsongen. Men är man inte med riktigt någorlunda nu, då blir det tufft. Man måste ändå redan vara förberedd, för nu börjar närma sig på allvar med serien. Så att jag tycker att det här är fantastiskt kul igen att vi är igång. Att vi kan sända matcher så att folk som inte får komma in i arenorna får en chans att titta på det. Så att köp matchen och titta på matchen. Hur kommer det att se ut? Jag tror det kommer att vara ställningskrig där ute. Jag tror att Karlstad kommer att vara bollförande och Stängnäs kommer att gå hem lite grann. Lite typ Hagfors gjorde, men med ändå vassare spelvändningar. Då tackar vi härifrån och är tillbaka här 19:30, 19:25. Tack så länge. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. KMS El.